Therese, lilla syster, 50 år, 10 oktober. Jag började fundera på vad jag skulle säga egentligen här. Jag har ju Joe Tempest och vi har ju haft en hel del. Vi har haft väldigt mycket roligt genom åren. Men då skulle jag kunna stå här hur länge som helst igen. Jag känner att vi har ju lite begränsad tid igen. Jag började fundera på lite mer världsliga saker. Jag lutade mot Google. Jag funderade på 10 oktober, vad har hänt i världshistorien då egentligen? Det är Fidjis nationaldag. Allt är bra att veta. För oss som växte upp så norr om Stockholm, slaget i Brunkeberg 1441, 10 oktober, det är viktigt. För alla kvinnor, 1903 så startade Emmeline Pankhurst Women's Social and Political Union. Det fick rösträtt, det kan vara viktigt. Mer på kuriosa-planet. 10 oktober 1971 så återinvigdes London Bridge i Lake Havasu. Men det här är ju bara världsliga saker. Jag tror